Ja, för fan. Kom igen, Mattias. Nej. Fokus på Jankin då. Mattias Gamon, visa lite hud. Vi vill se naken hud. Vi vill se naken hud. Det får se. Jag kan du. Om man då det då. Fan. Morning super. Ja, det är Morning super. Tjala. Morning super. Tjala. Morning super. Det var en liten vinare.